Innan du kom ut med eh, Mamma-journalerna hade ju du skrivit poesi, du hade skrivit dramatik du hade skrivit sakprosa. men Nu skulle du skriva en slags berättande prosa, ja, en roman kan man säga. Kan man väl säga att det är. Och, och, eh, hur, liksom, fick, hur fick du tänka annorlunda från poesin när du skulle börja skriva prosa? Då? Alltså... Jag vet inte. Det där kan jag, har jag väldigt svårt att svara på. Därför att det var ju som att formen sökte mig, på något sätt. Va? Därför att, eh, jag hade ju hållit på med den där mammajournalen. Alltså, genom att gå in i min mammas journaler eh, ta ut saker som jag tyckte var viktiga ur och så börja skriva ner det. så här va? Eh, och så började jag fylla i med egna reflektioner så där runt det. Och då blev jag ju rädd, för det var ju väldigt starkt. Jag tänkte att det där kan jag ju inte, det där kan jag inte hålla på med. Så då, då låg det ju väldigt länge. Mina alltså, journalkopior åkte runt hela... Jag var ju på någon resa i Europa. Över en månad. Hade Jag de där i resväska för jag tänkte... nu kan jag nog det. Men jag tog överhuvudtaget inte fram dem. Och jag tänkte så här, Varför reste jag med dem? Varför, alltså, som om jag var tvungen att närma mig dem kroppsligt, på något sätt. inte intellektuellt. Och eh, Successivt så fyllde jag på och fyllde på och fyllde på. Och Då kom jag djupare och djupare. På något sätt. Jag tänkte nog aldrig över språket. på det viset. Mm. Utan det eh, Jag sökte nog hur jag skulle kunna sammanbinda journalerna med flickan, eller den unga kvinnan. Då. Och Det som var kul det var ju när jag kom på att jag kunde göra de här dialogerna. Mm. Det tyckte jag var skitkul. Ja. Och de är ju helt så här, Ja, men nu kör jag liksom! Och då tänkte jag med det att det var en terapeut. Det är ingenting autentiskt av det. Nej. Och ingenting autentiskt i de här som beskriver min mamma heller. Okay, utan det, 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 tro, det trodde jag var intervjuer som nej, du gjort. Nej, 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 Det är bara minnen jag har utav de människorna och fragment av vad de har sagt som har byggt dem, de uttalandena. Så jag har ju, jag har ju hållit på. Mer intuitivt, skulle jag säga, mm. än att jag haft en plan. För Det är väldigt intressant, som du säger. de här, de här olika byggstenarna mm. i den där. Mm. Liksom, vad mamman gör, eh, flickan, eh, de här dialogerna mm. och kompisarna, eller mm. de närståendes mm. röster. Mm. också. Och så där. Mm. Hur, hur liksom kom du fram till den kompositionen? då? Liksom? Där tror jag också det var liksom mer kroppsligt, intuitivt. Att jag liksom höll på och kände att nu måste jag bryta med nåt. Nu måste det komma något. Att, att det blev liksom... Jag höll nog på att plocka rätt så mycket med de här så kallade terapeutiska samtalen och, och vad heter det? de här rösterna. Jag kommer ihåg att jag la, jag la två stycken efter varann. Och Då höll jag på väldigt med det. Kan man ha det, kan man inte ha det? Men så landade vi i att man kunde ha det. då. Eh, så att, ja, det, är nog mer, det är nog ingen plan, utan det har nog mer så här vuxit fram på något sätt. Mm. Ungefär som när man skriver poesi. Så jag har nog inte tänkt på en neprocelposi, förstår jag. Det. Det? Det, det, det blir väldigt aptitligt att läsa. Det ah. blir väldigt variation, och samtidigt så finns det ju en framåtrörelse. Ah, här, ja, att liksom flickan blir äldre, mm. mamman blir sämre, om ja, man ska ja, säga sådär. Ja. Hur tänkte du på det, denna framåtrörelse? För det är ju liksom, en, en berättande, berättande ah. rörelse. Liksom. Ah, ah, ah. Där följer jag ju journalerna. Ah, Okej. Okay. På det viset var det ju bra med journalerna. De, de är nog rätt så... Vad heter det? Um, ...i, i tidsplan, liksom. Mm. Att hon... Ja, där var nog de, de som satte liksom, den ordningen, så att säga. Den rörelsen. Mm, Okej. Okay, okay. um, Slutet där, då? Hur, hur, hur du resonerar du när det gällde slutet? Ska du sluta med att mamman dör? Ska du, kommer du ihåg mm. någonting, hur du tänkte där? Ja, men jag kommer ihåg att jag slutade kanske lite för... Det var ju någon som kritiserade. Jag tror det var hon, Bodil ett kloster. Jag hade ju själv varit i kloster och hade själv upplevt den där känslan av att Mamma gick med mig där. Att jag fick någon en magisk tänkande. Mm. Eh, och att jag liksom på något sätt tänkte att jag ger henne hit. <laughs> så, här kan hon vistas. Fast hon var ju död. Men Det var ju som när jag var till... Jag eh, reste i, i Polen. Vi hade hennes vigselring. Och då hade jag också sådana idéer om att jag skulle lämna det till en svart madonna eftersom jag alltid hållit på med Madonna, Det vet du, det kanske du kommer ihåg att jag var en förtjust i Och så tänkte jag att jag skulle gå fram till den svarta madonnan och lägga hennes ring. Ah, det gick ju inte. Det var ju så mycket folk där, de kröp på knä. Ja. Ja, men så att jag har haft mycket magiskt tänkande runt det. Ja. Mm. Mm. Så det var väl det jag la henne... Jag och sen går jag ifrån klostret och höra den där klockklangen. Och det var ju något som jag upplevde, så det var ju faktiskt sant. Mm. Mm. Om vi bara ska knyta ihop säcken med det här med poesi mot prosa... För Sen så skrev du eh, Politiken, en, en, en diktsamling som kom eh, för ett tag sen. Den var ju också ganska prosaisk, mm. så där. Den var ju mm. ganska berättande, mm. även om det var poesi. Um, prosalyrik kanske man ska säga. Mm. Att det är ju. Och sen, sen, så, sen så skrev du ju Kvinnorörelse mm. din senaste mm. bok. Va? Mm. Eh, som är, det är mer en, en här regelrätt roman mm. kan man väl säga. Mm. Där, mm. Som, eh, om vad, vad ska jag ska säga någonting om den då, på, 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 gav den också sig själv eller hur tänkte du där jämfört med hur du tänkte med poesin och med mamma mammajournalerna? Mamma -journalerna? Här, här var det ju liksom det var jag ju så nyfiken att förstå någonting om den här tidiga tiden och den här Hilda, som är min mormors mor, som har funnits med mig. Liksom. Eh, och där, men alltså, jag kan ju känna lite så här att... Jag kan ju känna lite att... Jag, jag säger det, men jag kan inte skriva en riktig roman. Utan jag, jag, liksom, jag kan inte bygga så där, va? utan jag måste följa det på något sätt så här, intuitivt. Och då, då fick jag det här drömspråket. Det finns ju drömsekvenser. Jag tänker att de här två, Hilda och... Ja, nu kommer jag kommer inte ihåg vad hon heter, men de som står varandra så nära. Hon som också är för, kapte, Vi jobbar här i Gävle, de som har känt hela livet, att de hela någon nattliga samtal där de berättar för varandra. Och det tycker jag är skitkul att skriva. Då kan jag gå loss liksom och känna så här... Oh! Här kan jag liksom bara vräka på och laborera. Eh, och när jag skriver prosan där kan jag känna att att jag skulle vilja kunna komma... Förstår du? Jag skulle kanske kunna vilja att... Nu blir det väldigt korta kapitel. Det är väldigt korta kapitel. Jag kan känna att jag, in, jag kommer inte längre där. Jag vet inte hur jag ska fylla ut jag kan inte det. Jag, jag skriver nog väldigt mycket, kan man säga, Kanske. lyriskt språk. Ja. Du skulle vilja bygga längre sekvenser? Då, eller? då Ja, på ett sätt skulle jag vilja mm. det, men då tröttnar jag. Liksom. Ja, precis, precis. Jag vet inte hur jag... Och då hade, gick jag ju på kurs. Ja, ja just det. Just det. <laughs> och då tyckte jag att jag jobbar ja. ut väldigt mycket för det ut väldigt mycket. Och Men, nu, mm. ja, nu är jag tillbaka jag skriver nu och då blir det ännu mindre liksom så ja. vet. Men det är väl ditt temperament så Det är väl ganska läckert att det det, det ditt temperament, ditt sätt att tänka, eh, din skrivare lustarna så den Yttrar sig. Det, är som, det är som Ramones i punker, liksom. Korta låtar, 1 och 15, liksom. ja Vad bra! Det ska jag tänka på. Jo, men jag, tror att, jag tror att man får underordna sig det. Liksom. Mm. Och jag, tänker så här att, jag har tänkt så här... Att, varför skriver jag? Varför var, var har jag fått mitt språk? Ja, men jag tänker att Det kommer mycket ur jazzen jag växte mm. upp med, ur synkoperad musik. Liksom. att Det, det finns en rytm. Som mm. jag hela tiden återkommer till. Liksom. Som jag fyller mm. med språk eller, ja, eller vad man ska ja. Ja, spännande.